Vad händer nu? Jag landar hårt. Vad säger du? Att landa är svårt. Vi hade tur. Kan inte göra något. Man fattar hur mycket man har saknat. Ja! Tack för att du har kommit hit. Kom igen nu för fan! Jag tycker också vi kör en låt till. Thank you.
cigarett. En liten form av lycka till. En liten boss som står still. Jag står man vill. Jag står förbi, men inget namn, vad heter han? Jag står och sitta i en bil, har han en kvart av röd klock. Har han en stånd, jag ger det sista på min bil. En cigarett, en cigarett. Jag står och lyckas nu till. En kvart av röd klock, jag har det fri. Yeah.
står ju nu på egna ben i högen som en gång var du. Du hade kul, visst är jag. Och det känns bra. Kommer ni att försvinna
Det här är tydliga för mig. Det är så tur. Det är alltid på en annan stund. Shit, yeah. All of the melody, come to me.